Då ska ni vara varmt välkomna till vårt IoT-lab på Linnéuniversitetet i Kalmar. Här har vi en lokal som vi kallar IoT-labbet. I vårt IoT-lab så har vi en uppsjö av olika utrustning just för utveckling och forskning inom tillämpad IoT. Och det just det här labbet möjliggör är att vi då har en yta både för företag och studenter och forskning som till många gånger används ganska flitigt för diverse olika utvecklingsprojekt. Och i ett sånt här labb så har vi tillgång till en mängd olika resurser. Så bortsett från att vi har en väldigt bra lokal som är centralt placerad i Kalmars kärna och lätt tillgänglig för hela våran närregion, så har vi också en uppsjö av olika IoT-sensorer som går att köpa från hyllan. I detta fallet då IoT-sensorer som ofta sitter ute i fastigheter och i våran smarta stad. Så sensorer som till exempel skulle kunna handla om att mäta luftkvalitet och inomhusmiljö, partikelnivåer, ljudnivåer och så vidare. Även tracking, och som i detta fallet här så har vi en parkeringssensor som också går att rulla över med en bil då. Och just den här biten med färdiga sensorer har vi märkt att det är många tillämpade IoT-applikationer där det ofta handlar om att man ska hitta rätt typ av sensor och kunna testa detta i en verklig miljö. Och då har vi en uppsjö av olika sensorer här som vi har erfarenhet av och också en möjlighet att testa på. I IoT-labbet så har vi också en uppsjö av olika typer av microcontrollers. För vid all typ av utveckling där vi bygger en ny typ av prototyp eller någon typ av ny IoT-sensor eller integration i ett annat system, så krävs det då en microcontroller. Och i världen av microcontrollers så finns det väldigt, väldigt många olika typer av flavors eller varianter på microcontrollers. Och i labbet så har vi en stor bredd av olika typer av controllers. Kort sagt så är en liten microcontroller en liten enkorts, eller ja, en liten dator som vi i sin tur då kan koppla ihop med valfria typer av sensorer. Många typer av projekt så handlar det om att man inte kanske hittar en färdig sensor eller att man vill integrera någonting i ett befintligt system. Och då hamnar man på den här typen av teknik. För att vi ska kunna använda dessa microcontrollers med diverse olika uppkopplingsmetoder då, så behöver vi också sätta dem här i någon typ av casing, någon typ av låda eller att integrera dem på något sätt. Och då har vi en uppsjö av olika 3D-printers i vårt labb. Där är bland annat tre stycken faktiskt som ofta går ganska varma. Det är ofta så handlar det också om att man behöver prototypa fram någon typ av kretskort. För när man ska sätta en sån här microcontroller tillsammans med ett par sensorer och bygga in det i en produkt, då behöver man ofta sätta de här i ett kretskort så att man kommer ifrån den här sladdhärvan som ofta ett prototypprojekt blir då. Så för att kunna ta nästa steg mot en något mer färdig prototyp, så har vi en möjlighet att också skriva ut våra PCB, alltså själva kretskorten. Återigen, för att skapa en något mer färdig prototyp, för när vi kommer till tillverkningsfasen sen så kommer det vara en helt annan resa. Men i labbet så har vi möjlighet då att sköta just prototyputvecklingen ett ganska långt steg framåt. Värt att nämna också är att i labbet så har vi också alla dessa olika former av uppkopplingar. Så allt ifrån wifi, vi jobbar med bluetooth, vi jobbar med LoRaWAN som nu också är ett väldigt, väldigt väl använt protokoll.
Vi har således också många olika typer av gateways av olika former och storlekar och prisklasser. Och alla de här har ju sin egna sätt att konfigureras och med programvara och så vidare och så vidare. Och nu har vi då pratat om de fysiska bitarna som vi har i labbet. Utöver det jag har berättat om så har vi självfallet också all möjlighet till att löda och koppla, och vi har elektronik för det vi behöver. Däremot så är det en stor del av labbet som handlar om mjukvaruutveckling, och all typ av IoT-sensorer kommer behöva skicka data någonstans till någon typ av plattform, till någon typ av databas, och också visualiseras att du ska på något sätt som användare kunna ta del av den här informationen. Och där jobbar vi också med de typen av frågorna i vårt labb. Återigen väldigt mycket på forskning och prototypstadiet, men vi har erfarenhet och projekt ifrån flertalet av de stora plattformarna och databaserna som används inom det här. Vi samarbetar också med flera andra universitet och högskolor inom den här labbytan. Så där har ni då IoT-labbet i Kalmar. Tack så mycket!